morgon och välkomna till den här dagen som börjar med lite... Nej, det är inte kaffe. Det är bara en choklad. Den här muggen fick jag av Melinda. Ser ni vad det står? King Dad. Jag vet inte om det stämmer riktigt, men... Den är god att dricka i alla fall. När man tittar på YouTube och kollar på vad ska man göra på sin YouTube-kanal för att det ska bli bra, då pratar de ofta så att man ska ha en story, man ska planera i förväg och man ska bygga upp så att det blir en lång, eller inte lång, men att det blir en story under dagen. Jag vet inte, jag tycker jag tar dag som det kommer. Och om man ska ha speciella dagar för att ladda upp och sådär. Men jag känner att jag kan inte göra det för att jag laddar upp när det händer något. Annars så tycker jag det är helt meningslöst att göra en video på någonting som inte är bara tråkigt. Och eftersom det är en vlogg så ska det ju handla om livet, eller hur? Inte något påhittat saker som man har gjort ett manus till och kör vidare med. Så att jag tycker det ska vara spontant och... Ibland blir det så tråkigt så att det blir inte ens spontant och då ringer det att göra en video. Som igår till exempel, då var det bara tråkigt hela dagen fastän det var sol ute och jag ville gå ut, men jag visste inte vad jag skulle göra, så att det blir bara skit av alltihop. Så, men nu är det lördag så vi... Ja, och eftersom det här är spontant och inget manusstyrt och storystyrt så får vi se vad som händer. Häng med! Jag sitter här och kollar på Omar Ghosh TV. Han är ute och jagar spöken i skogen där med någon buss som är... Ja. Men han har fastnat sådär. Spännande. Jag har aldrig gjort det. Oh hell no. Innan godisätandet började då så måste vi äta lunch. Och då gjorde vi lite, eller jag gjorde det. Vi hade färdigt ris, så jag tog hollandaisesås och några fiskfiléer. Engelska typ fiskfiléer. Så vi ska checka det. Under tiden så fortsätter jag att titta på Omar Ghosh TV. Men han är något Haunted Robert Doll. Eftersom vi har så fruktansvärt tråkigt idag. Och hade så fruktansvärt tråkigt igår så får vi åka till godishavet i Kjolholm och så de får köpa godis. Jag behöver ingen godis. Jag köper säkert något eller. Det känns som att vi bara gör det här för att göra egentligen. Varför står ni bägge två där? Ja, men jag har mina grejer där. Det är upptaget där är kamera och grejplatsen. Varför hoppar du in först? Kan inte han hoppa in först, han som ska sitta? Gå! Men sa ni var snabba då? Ja. Så alla nöjda och glada? Nej, för mitt blir 30 spänn, jag plockar inte så mycket. Det blir alltid mer än man tror det ska bli när man plockar. Så är det. Ja, jag skulle inte ta något godis alls, men jag plockar det ändå. Jag plockar bara tre olika saker. Jag plockar bara godis så att jag ser uttråkad. Jag tänkte jag har det i reserv om man blir ännu mer uttråkad. Jag plockar jättemånga sådana här. Kan ni sitta er och sluta bråka? Vilken fin bakgrund jag fick här. Snöskyffel. Hoppas jag aldrig mer behöver den. Andra skyfflar som inte används.
Det är inte så spännande att göra vloggar när det inte händer någonting. Men än så länge så var det detta som vi gjorde just nu i alla fall. Jag kanske skulle åka till Konsum, det kanske är spännande. Nej. Det har jag visat i alldeles för många vloggar och åkt till Konsum. Ibland flera gånger om dagen. Så nu går vi in och käkar godis lite. Nej, det ska vi inte göra det heller. Vi går in i alla fall. One eternity later. Ja, det har varit en konstig dag faktiskt. Jag såg det nu att jag är ungefär 450 visningar från att komma upp i 100 000 visningar. Och det är stort för mig, men det kanske inte är så farligt för andra YouTubers som är lite större som har kanske 100 visningar på en video. Så det är ingenting för dem. Men det har tagit mig över 2,5 år att få 100 000 visningar. Och det är härligt att vi gör den här milstolpen tillsammans här. Och även om jag inte tror att det blir 450 visningar på just den här vloggen. Och sammantaget på mina med den här vloggen är nog 403 videos. Varav merparten är faktiskt vloggar. Så hoppas jag att ni fortsätter att titta på mig. Även om den här dagen inte har varit så jättespännande. Jag har egentligen inte gjort någonting. Förutom att köpa godis och lagat mat och... Ja, jag tycker inte man behöver visa allt det där, för att ni har sett när jag lagar mat innan och det är i stort sett samma mat hela tiden. Fast det var ingen pasta idag. Men jag är tacksam för alla ni. Ni är bäst allihopa ni som tittar. Ni vet om det eller? Jag hoppas ni som inte prenumererar kommer att göra det. Även om den här videon kanske inte får er att trycka på den lilla knappen med prenumerera och klockan bredvid, så kanske nästa video, eller nästa video, så fortsätt titta, för om ni inte prenumererar nu så kommer ni göra det, jag lovar er. Så nu säger vi tjingeling badring och tack för idag, och varje sekund är en chans att ändra